vill jag tacka för att jag återigen har blivit inbjuden hit till Göteborgs filmfestival. Januari är normalt sett en månad när det inte händer så mycket. Men på det här med festivaler och galor så händer det, som är en utmärkt månad för att se film. Och som vanligt råder här inte minst en stark nyfikenhet och förväntan på biografen Draken. Snart kommer kvällens invigningsfilm upp på duken och ju med det så startar 11 dagar långt program. Förväntan och inte minst väntan är ju någonting som film ofta sägs förknippas med. Och hur ofta får inte skådespelare frågor som hur det var att spela in en film? Och då svarar, jo, det var rätt mycket väntan. Och långt innan filmen började spelas in så har det varit perioder av väntan och åter väntan. Manusförfattaren väntar på nya idéer. Och när manuset efter mycket möda är klart så följer väntan på vad producenten ska tycka. Sen väntar producenten på besked från filmkonsulent och andra finansiärer om det blir några pengar. För att sen inte tala om regissör, fotograf, skådespelare, klippare och alla andra som måste kontrakteras för att projektet också ska kunna bli verklighet. Och när filmen slutligen är klar så väntar man på premiären. Vad ska recensenterna tycka? Kommer publiken? Och det här skiljer sig faktiskt inte särskilt mycket från politikens värld. Och då tänker jag inte främst på recensionerna. För även i politiken så är det mycket väntan och många hållplatser på väg till det här målet som man vill uppnå. Och egentligen passar inte det särskilt bra för en otålig person som jag. Ibland måste man ju foga sig. Och periodvis så kan det förefalla som att det inte händer så mycket. Trots att det faktiskt arbetas febrilt bakom skrivbord och i mötesrum. Och så efter många turer och i andra fall kanske vänta, äntligen action. Det tog faktiskt drygt 40 år av utredningar och diskussioner innan filmcensuren för vuxna äntligen avskaffade. 40 år. Och för inte så många år sedan så ansågs det här nästan som en politisk utopi. Att man skulle kunna avskaffa filmcensuren. Trots att egentligen alla insåg att det här var fullt ett obsolet. Men nu, sedan den 1 januari i år, så har vi inte längre någon vuxencensur på film i Sverige. Och Statens biografbyrå, en av världens äldsta censurmyndigheter, har lagt ner. Däremot har det fötts en ny myndighet. Statens medieråd som fortsätter det arbete som vi vill ska finnas att sätta åldersgränser för filmer som riktar sig till den yngre publiken. Men också att på olika sätt stärka och skydda barn och unga i deras medievardag. För där händer mycket. Även om vi som arbetar i branschen vet att barn och unga är mycket klokare och ofta mer kunniga än vad vi är. Fullt så långa väntetider som när det handlar om vuxencensuren har vi tack och lov inte när det gäller filmen och filmpolitikens finansiering. Jag vet att många väntar på besked om vad som ska ta vid efter att det nuvarande filmavtalet upphör den sista december 2012, alltså knappt 2 år. Och inte minst med tanke på den långa framförhållning som råder i filmvärlden så är det viktigt att det här beskedet kan komma i god tid, så långt som möjligt innan avtalet upphör. Från regeringens sida har vi varit tydliga med att vi vill ha en ny branschsamverkan mellan stater och berörda aktörer också för den fortsatta finansieringen av svensk film. För vi är övertygade om att samverkan mellan staten och de som visar och får inkomster från filmen får den mest gynnsamma lösningen för svensk film också i fortsättningen.
Och sedan tid tillbaka pågår ett arbete på Kulturdepartementet och i regeringskansliet. Och avsikten är att vi inom kort, mycket kort, ska kunna utse en förhandlare som får till uppgift att förhandla fram ett nytt filmavtal. Vi vill ha en långsiktig lösning för svensk film där fler aktörer än idag är med och bidrar. Och det betyder att förhandlingar kommer att pågå med de aktörer som redan är inne i filmavtalet, men också med potentiella nya parter. Och ambitionen är att det här förslaget ska finnas klart om knappt ett år, det vill säga alltså till nästa årsskifte. Däremot kan jag tyvärr inte idag tala om vem som kommer att bli filmförhandlare, även om jag fått ett antal frågor och propåer här innan. Ni får hålla ett litet tag till. Men vi hoppas att vi därigenom ska kunna lägga grunden till en fortsatt bra utveckling för svensk film, som jag har fått många framgång, inte bara här utan även internationellt. Och det här är en utveckling som vi vill självfallet ska fortsätta. Annars är ju det begrepp som är aktuellt för dagen digitalisering, inte bara i filmbranschen, men här griper det ju tag i alla delar. Produktion, visning och inte minst bevarande. Den har också givit nya fönster för filmpubliken och skakat om, i grunden kan man säga, de invanda former när det handlar om distribution av film. Och när produktionen idag i allt större utsträckning sker med digital teknik så är det bara en tidsfråga innan också biograferna är digitaliserade. Det är redan på gång. Och samstämmigheten är stor, inte minst när frågan diskuteras på EU-nivå, för det gör vi faktiskt. Och ungefär varannan, eller nära 50% av Europas biografer, kommer inte att klara övergången till den digitala tekniken utan offentligt stöd. Det här vet vi. Och en av regeringens viktigaste reformer under den här mandatperioden är därför de 60 miljoner som investerar just för att digitalisera biograferna. Och de här riktlinjerna kommer att vi att arbeta ut tillsammans med Filminstitutet. Men då är en förutsättning också att fler parter går in med pengar, förutom biografen själv, till exempel kommuner, näringslivet och andra som är intresserade av att biografen ska leva vidare. Sen är det också så, vilket vi alla vet, att det här är ett statligt stöd som behöver godkännas också av EU-kommissionen, men vi tror inte att det kommer att ställa till några problem. Om nu digitaliseringen i USA är något positivt så finns det kanske skäl att inte vara fullt så nöjd när det gäller jämställdheten inom filmen. Där finns skevheter och ibland också direkt diskriminering. En hel del har blivit bättre, inte minst när det gäller bredden på manusförfattare och producenter. Men däremot bristen på kvinnliga regissörer länge varit ett sorgligt kapitel. Kanske fram till måndags, när filmen Pernilla August fick Guldbagge som bästa regissör. Jag hoppas också att många blev inspirerade av Guldbaggegalan, när kvinnor tog hem kategori efter kategori för bästa film, för bästa manus, bästa klippare, bästa rollsättare och som sagt för bästa regi. Två kvinnor fick också välförtjänt guldbaggar, hedersguldbaggen och guldspiran. Så kanske har trots allt jämställdhetsarbetet börjat bära frukt. Jag driver gärna på den här utvecklingen, dels av principiella skäl, men också därför att filmen ska skildra fler verkligheter, fler öden och fler drömmar. Förra året gjorde regeringen till exempel en särskild satsning på unga kvinnors filmskapare som gäller under 2011. Och nu arbetar jag för att det här ska bli möjligt att göra också i fortsättningen, att det här blir en satsning som vi gör. Och med detta så vill jag förklara den 34:e omgången av Göteborgs filmfestival för öppna. Tack!